era fickungar. Fan går jag dit då? Jag går hit på mina filer. Sen så går det till spelas, alltså Steam app. Det är ett hemskt du, va? Vänta, vem är det som pratar med mig? Din pappa. Eller din mamma kan jag säga, varför hon knullar hela tiden. Lucka, jädra backlit! Det är ni som kickar med era horungar. Vem är Jerry? Det är jag! Men jag joinar ju hela tiden! Men vad har ni bytt i förlösen? Invalid country Spain. Okay. Alltså, jag vet varför du stod Spain! Det är ni som kickar med era skit. Men sluta! Kicka på konsol 2280 i vårt country Spain. Några timmar när du vill bli rövdömmad. Vad stammar du? Nu joinar jag inte fittungar, två punkter och till exempel negerfärg. Nej!